Jag tycker det ser ganska konstigt ut. Alltså det ser... Hej på er! Idag är jag tillbaka och äntligen sitter jag på min gamla plats. Det känns som jag inte har gjort sminkvideos på, jag vet inte, hur länge som helst. Så jag hoppas att ni kommer tycka om att jag äntligen kommer göra något sminkrelaterat. Och ja, tumma upp, och har ni inte sett alla vloggar den senaste veckan så kommer jag länka dem i infoboxen nedanför, så kolla in dem. Och idag tänkte jag faktiskt att vi ska testa lite nya produkter tillsammans. De är inga nyheter direkt, men de är nya för mig. Så ja, vi kör igång på en gång helt enkelt. Och jag kommer börja med en primer som faktiskt säljs på min väns webbshop. Så den kommer jag länka ner i infoboxen. Men jag har ingen plan riktigt vad jag ska göra idag, utan jag vill bara sätta mig ner, prata med er och testa nytt smink helt enkelt. Jag har inte någon riktigt... Eller... Jag har inte någon speciellt riktiga idéer vad jag ska göra för videos. Så har ni massa idéer så får ni gärna kommentera. Varför jag tycker ni är lite dåliga på att kommentera. Varför det är ju ni som bestämmer vad ni vill se på kanalen. Varför det är ni som gör kanalen. Så har ni några idéer så lämna gärna i kommentarsfältet. Och har ni inte sett vloggarna när jag var i Göteborg med Jonathan eller Cisco, så kolla gärna på dem och lämna en kommentar. Det är inte ofta jag vloggar, så när vi åkte till Göteborg så kände jag för en vlogghelg. Och det enda som var tråkigt var att vi inte träffade Lisette, men när jag var i Göteborg så mådde inte hon sådär jättebra. Så ja, Lisette, vi får se till att ses någon dag. Men nu kommer jag gå in med L'Oreal's... Den är inte speciellt ny, men L'Oreal Nude Cushion Foundation. Den är lite lik Isadoras. Och hörni, vad har ni gjort i sommar hittills? Har ni gjort något roligt? Har ni varit på någon semesterresa? Eller har ni bara varit hemma? Jag och Jonathan har faktiskt varit ute på lite båtsemester. För det brukar vi göra i somrarna, för vi har en motorbåt som vi brukar åka med. Så det ska jag göra. Ni kommer se den här. Ja, men den här veckan kommer vara ute. Så kommer det inte upp någon video på fredag, så vet ni varför. Jag är helt enkelt på båtsemester och kan inte redigera eller spela in en video helt enkelt. Så jag hoppas att ni förstår det om det inte dyker upp en video. Men som sagt, jag har ju en skönhetsblogg också. Så kommer inte upp någon video så får ni gärna kolla in bloggen också. Bara för där lägger jag upp massa tidsinställda inlägg. Mm. Jag tycker faktiskt om den här foundation, den är jättefin. Gud, den täcker väldigt fint och ömnar ut huden. Verkligen en bra foundation. Good job, L'Oreal. Undrar jag så flera om jag ska gå in med denna lilla contourpalett. Det är kräm contour. Så tar jag bara på en concealerborste. Konsistensen tyckte jag faktiskt inte om på den här. Vad gillar ni mest? Gillar ni mest cream contour eller vanlig puder contour? Min favorit är ju antingen Anastasias eller... Jag har ju mina två bästa favoritsvideos där jag säger, men det... Jag har ju typ tre favoriter, så jag har svårt att bestämma mig. Ja, men den funkar ändå tycker jag. Den är ju väldigt lätt att blanda ut i alla fall. Men den täckte ju inte riktigt mina mörka ringar, så jag kommer gå in med NYX HD concealer i light tror jag. Och sen kommer jag faktiskt gå in med ett nytt märke som heter Bronx Boo Sting Hydrating Concealer. Och jag har faktiskt
massa andra produkter från Bronx. Så det kommer jag faktiskt göra en video på, det bara använder Bronx produkter. Nu kommer jag gå in och lägga contourfärgen. Den var ju lite krämigare och lite bättre än Beauty UK's contour eller cream contour paletten som jag gjorde en video på. Har ni inte sett den så kolla in den. Yes! Let's powder. Powder, powder! Jag har inte något nytt puder direkt. Gud vad jag tar lång tid på mig att göra bara basen. Done! Sen kommer jag gå in och förstärka min contour lite med NYX Pro Highlight and Contour Palette. Vad ska vi ta som highlight då? Undrar om vi ska ta den här. Hallå! Jag har så mycket smink så jag vet inte vad jag ska ta. Vilken highlight. Jag testar fan den där. För det här är en palett jag har gjort själv med lite elf och massa Sephora bronzers och blush, blaha blaha. Så jag tänker ta den där. Jag vet inte riktigt om det är en... Hittar jag den så kommer jag länka den. Hur mycket highlight brukar ni ta? För jag känner en som brukar ta väldigt, väldigt mycket highlight. Och jag tycker det ser ganska konstigt ut. Alltså det ser... När man tar för mycket highlight så kan man se väldigt svettig ut på en gång. Och det är inte riktigt en, vad en highlight ska göra. Jag har en liten brynpalett som kommer från Maybelline som heter Master Brow Pro Palette. Men jag vet inte. Jag använder inte puderprodukter till mina bryn. Ja, vi får testa den helt enkelt. Men först så kommer jag göra mina bryn med Anastasias Deep Brow. Sen så kommer jag tillbaka. Så nu har jag fyllt i, eller gjort en ram runt brynen som jag vill att den ska se ut. Så nu tänker jag att vi går in med Maybelline's Pro Brow Palette. Så jag kommer gå in först med skuggan i mitten. Så, och sen så kommer jag gå in med själva vaxet som är på sidan här. Där. Jag kommer städa upp mina bryn, sen så går vi in på ögonskuggor. Tada, I'm back! som sagt, jag har 3 paletter. Jag vet inte hur nya de är egentligen. Men en vet jag är ganska gammal, men som jag aldrig har testat. Och det är Maybelline The Blushed Nudes. Och den ser ut sådär. Sen så har jag 2 från L'Oreal och det är La Palette, eller säger man så? La Palette Nude och La Palette Glam. Så en med lite mer jordnära färger och en med massa olika färger. Så men det jag tänker är att jag börjar gå in med de som är i jordnära färger. För jag vill alltid börja med matta nudes helt enkelt. Men innan jag går in med skuggorna så kommer jag gå in med Beauty UK's Eye Primer FX. Gå in med den ljusaste i den här paletten. Och ta samma borste och lägga den tredje skuggan i denna palett.
like a crazy person. Sen kommer jag gå in med min favoritkajal från Beauty UK i bara svart. Så kommer jag lägga den i vattenlinjen både upp och nere. Så, gissa vad som fattas nu. Nu är det eyeliner, mascara och fransar, så kommer jag tillbaka om en liten stund. Yes, jag kom ju på att jag har en mascara också från Maybelline. Så, let's try this one. Kladdig den va? Nej, det var inte den bästa mascaran tycker jag. De blev lite för klumpiga för min smak. Yes, nu blir det fransar. Tjoo! Sådär, nu är fransarna på. Och de fransarna jag har heter Boo från Sweet of Lashes. Sweet Lashes. Sweet of Lashes? Jag vet inte. Men jag älskar dem. De är väldigt flörtiga och snygga och ger verkligen puff. Men nu är det bara läppar kvar och jag har en liten Colorich La Palette Glam. Ja, en läppstift eller glanspalett i alla fall från L'Oreal. Och det finns ju en nudfärg i den, men vi sparar den så kör vi på. Nu ska vi se. Kör lite på Kat Von D's Nobel. Nej, jag tror vi kör på Pure Hollywood från Anastasia istället. Och jag såg att de hade slutat sälja de här, så jag vet inte vad jag kommer ha för favoritläppstift sen. När min den här tar slut. Ja, så där. Det var min look helt enkelt. Den är väldigt inspirerad från den här bilden som ni kan hitta en länk till i infoboxen nedanför. Och ja, saknar ni sminkvideos så får ni gärna tumma upp dem. Och självklart så får ni klicka prenumerera och bli en del av Makeup by Mattis helt enkelt. Men jag hoppas att ni tyckte videon var bra. Och ja, jag har verkligen saknat att sminka mig lite grann. Det har inte blivit av på den senaste tiden. Så ja, hoppas ni tyckte om det. Glöm inte att tumma upp. Klicka på prenumerera. Så får ni ha det superbra. Så ses vi i nästa video.